Att ett var det gott att säga röd brottare, Mohammed Al-Kavani, AK5. Kom att ett kör vi match 149. Jakob på Sempa Sandviken möter Jesper Hansen Värnamo. Matta 2 var det klart att segra. Röd brottare, Tigran Gasolajan, Spårvägen. På matta 2 körde match 150. Henrik Börjesson, Örgryte, mötte Pontus Lindberg, Ekobryggan. Det var rekord. Det segrar röd brottare.